Under morgonen så höll AMD sin presskonferens och presenterade två stycken nya processorer i Threadripper-familjen med 32 och 24 kärnor. Och det var ju någonting som vi gissade oss lite till när vi var hos MSI under gårdagen. Och de presenterade nya X399-monitorer med upphottad strömförsörjning för eventuellt kommande CPU. Och nu vet vi vilka det handlade om. Och det här ställer faktiskt vissa krav på moderkortstillverkarna, för även om själva processorn i sig är kompatibel med den vanliga moderkort som finns ute nu med X399 och socken TR4, så ställs det väldigt höga krav just på VRM-delen och strömförsörjningen, för de drar nämligen väldigt mycket, och det är inte helt konstigt, det handlar om väldigt många kärnor på de här CPU-erna. Hos Gigabyte så visar de upp ett nytt moderkort här enligt deras gaming-division Aorus, ett X399 Aorus Extreme, vilket då blir toppmodellen med den här styrkelsen X399. Det är vad man skulle kunna kalla för ett ganska maxat moderkort. Tre stycken 1.2-platser, tre stycken LAN-portar i bakkant, två stycken gigabit, en 10 gigabit. Givetvis då med addressable RGB-belysning runt omkring, här. Riktigt ordentliga kopparkiflänsar också på VRM-delen som är 10 plus 3 faser. Och Gigabyte håller fortfarande på att finlira här med VRM-delen just för att de har en 24-kärnig modell i testlabbet just nu där de håller på att trimma in så här, hur mycket drar den, hur ska vi anpassa VRM-delen, hur mycket behöver vi kyla den, för den blir nämligen väldigt, väldigt varm. Så de funderar till och med på att de ska integrera fläktar här under den här kåpan när, om de går upp vid en viss temperatur, för man måste verkligen hålla temperaturen nere där. Och sen har de även fått uppgifter då från AMD att 32-kärniga modellen ska dra ungefär lika mycket som den här 24-kärniga. Det låter inte helt rimligt, så de vill kunna ta lite extra höjd där också så det faktiskt funkar ihop med den. Men det här kan också vara värt att tänka på för er här hemma om ni redan sitter på ett X399-moderkort med TR4-socker, att vi kanske kommer kunna använda CPU, men det kanske inte kommer se ut så bra eftersom strömförsörjningen inte alltid kommer räcka till. Och sen kanske det redan finns modeller ute nu med väldigt fräsk strömförsörjning, men det kan vara bra att kolla upp det innan. Och det kommer troligtvis finnas någon form av så här Threadripper 2 redo märkte som kommer senare. Men jävligt feta CPU från AMD och väldigt intressant och väldigt tungt moderkort från Gigabyte Aorus.